Igår gick vi vidare i Women's Champions League och kommer möta Prag då. Så det blir en tuff nöt att knäcka. Men en tuffare nöt kanske är redan lördagens match att spela hem en eventuell tredjeplats i Allsvenskan. Absolut, vi går in för att ta den där tredjeplatsen. Det skulle suga väldigt mycket om vi tappade den. Vi kommer att ge allt. Men samtidigt så krigar våra motståndare för existensen i Allsvenskan. Ja, de kommer ju att komma in i matchen och köra fullt tills 90 minuter spelade. Vi kommer inte att få något gratis, utan det är bara att köra på och göra ett hårt jobb. Hur tror du det kommer se ut? Senast slog de ganska mycket långt. Det var inte så mycket spel, utan att satsa på kontringar istället. Jag tror att det blir likadant nu, så vi måste vara vaksamma hela tiden. Att den långa bollen kan komma när som helst. Vi kan äga bollen i 90 minuter, men så kan de få det där ena kontringen, och då kan det bli farligt. Så vi måste se till att göra mål och döda matchen tidigt. Men samtidigt kan det bli farligt då, om de börjar helt plötsligt föra spel då, för jag tror att de kanske kommer göra det, för de måste vinna. Ja, men jag tror inte att de kommer att lyckas att vara det bollförande laget mot oss, så att det tror jag inte att kommer att bli. Då går vi ut och tar tredjeplatsen då. Absolut, vi kör. Tack.